I dagens Sparpodden ska vi prata om vilka effekter blir det blir av USA-valet. Hur kan det påverka de globala indexen? Fastighetsbolag, hur kommer det att gå? Svenska småbolag, är det ändå inte dags att det tar fart? Med mig för att prata om detta har jag en kär gammal les. Jag säger varmt välkommen tillbaka, Frida. Tack så mycket. Frida brat ska jag säga, men du är ju en del av oss känns det som. Så att, uh... Nordnet, Frida Frida Nornet. Ja, <laughs> Frida Nornet. Jag uh -huh. uh, är faktiskt din Twitterhandel. Uh -huh. Och idag så ska vi prata om en hel del, men vi börjar någonstans där det är mest spännande. Och det har väl varit att Trump har vunnit ett val. Mm. Han är inte president än, men han blir ju det i januari. Mm. Förra gången var det dramatiskt, men det var nog för att Trump förlorade. som det blev så dramatiskt. Nu vann han ju, mm. så... Mm. Nej, men, och, och jag tycker... Vi har ju pratat har väldigt mycket om det här valet. Så att Jag förstår om lyssnarna är liksom lite trötta på den här valanalysen också. Men, men som vi nämnde här innan vi började spela in... Alltså Det kommer ju hända nya saker hela tiden eh, som kommer göra de här kommande fyra åren intressanta. Framförallt ur Framförallt men, men överlag så tycker jag... så här, jag, tycker jag, jag, jag vet inte. Det var inte, den här, det var inte någon chock att han vann. Så som det var när han vann 2016. Alltså då minns ja. jag det det verkligen som som... att det var många som, Då blev man ju överraskad. På ett annat sätt. Nu var ju alltså, inte minst marknaden... Alla var ju väl förberedda. Alltså den här Trump-traden har ju pågått under en lång tid. Och Det som hände efter att stat blev klart det var ju bara liksom en fortsättning. på Trump-traden. Och En del som har varit en Trump-trade har ju varit liksom kryptovalutor som liksom mm. rusat. Och så, mm. och sen har det väl varit den här... Eh, företagsskatten som mm. ska bli permanent, den mm. var ju tillfälligt sänkt. Mm. Eh, så det finns ju en del för börsen att liksom jubla över. Finns det något mer du tror som Börsen är glad över. Ja, men alltså, man, man kan väl säga, allt det här med, med skattesänkningar och avregleringar och det som republikaner då traditionellt står för det, det verkar ju i, i börsperspektiv verkligen överskugga det här liksom, faktumet att, att andra delar av politiken som ökade tullar och ökat budgetunderskott i USA att det skulle kunna då orsaka en stigande inflation. det verkar ju verkligen ha liksom... Det kommer liksom lite i skymundan. Nu, nu har det ju liksom börjat komma... Marknaden, tror jag har kommit till lite insikt. Vi har ju ändå så sett stigande räntor i USA. Eh, och, och liksom, nu vet vi inte riktigt vad de här tullarna vad han ska göra. egentligen. Alltså det här Hotet om höga tullar det är att sätta sig liksom i en bra förhandlingsposition. Jag tror Marknaden har trott att Trump kommer kanske ändå inte göra verklighet av just så där höga tullar. Tror jag. Men liksom rädslan kom ju smygande, så vi hade liksom en initial reaktion där allt var bara jättehög riskaptit. Amerikanska småbolag gick jättebra, speciellt liksom tech. Alltså Den här typen av bolag som gick jättedåligt 2022 när, alla liksom, när riskaptiten sjönk som en sten, de, de fick ju en skjuts ah. igen. Sen har det där vänt lite grann. Och jag tror ju kanske det, det, det är det som jag sa faktiskt i intervjuer också att den här, den här liksom skjutsen i riskaptit på alla håll och kanter kan nog lägga sig lite grann när den här insikten om men vad kommer den här politiken leda till. Leder den till ett ökat budgetunderskott? Det ska finansieras. USA kommer pumpa upp obligationer. Räntorna kommer att stiga. Då. Vad gör det egentligen? Och vad gör det med förväntningarna om, om räntesänkningar från Fed? Och så vidare? Om vi då börjar kanske med tullarna mm. i just det här med räntebiten. Jag gjorde en video om det där jag drog en parallell att högre tullar kan leda till högre priser. Mm kan leda till ökad inflation, att det kan bli mottullar från EU till ja. USA eller mot, mm. från Kina. Mm. Uh, då är vi där igen, då mm. vi var 2022 ja, när inflationen kom och så. va mm. uh, Vi vet ju att priserna kommer att stiga om det kommer tullar. Ja, vi vet ju det. Det är inte så att vi spekulerar. Nej, det. det är inte så att vi spekulerar. Särskilt som det ju faktiskt är så att amerikanska företag tillverkar ju inte saker i USA. <laughs> alltså, det, det, är ju, det är ju, låter ju som en extremt enkel lösning ur det perspektivet att skydda amerikanska jobb genom att införa tullar. Därför att ja, men, stora amerikanska bolag de, de importerar komponenter och så vidare från andra länder. Så är det ju. Och det här kommer ju direkt såklart läggas på priset ut till kund. Det, det är ju liksom. Det är så man gör, det är så det, kommer, det, är så det funkar. Så att De som röstade med plånboken... För det vet vi, det, det har gjorts otaliga valanalyser av det här valet att amerikanerna röstade med plånboken. Det har blivit dyrare under Biden. Det vill vi inte ha längre. rösta på Trump. Nu är det väldigt förenklat resonemang. men lite så. Det får vi se hur de upplever det här då, om priserna faktiskt ökar när amerikanska företag kanske måste höja sina priser. Då. Å andra sidan, så en intressant det var någon analys som jag hörde om det här att Lägger man på tullar och får prisökningar av den anledningen så får man ju en inflationsimpuls, förstås, men den blir ju av engångskaraktär. Därför mm. att du räknar, räknar ju liksom i årstakt. Liksom baseffekterna gör ju att sen kommer ju den impulsen försvinna över tid. Så Det det svårt yeah. att mäta. blir Allt går inte alltid att mäta, för över tid kommer den impulsen då försvinna. Så att, eh, det är inte alltid så att allt som händer i ekonomin går att mäta. och går att ta hänsyn till. Hellre. Det var intressant, för då innebär det ju att då kanske inte centralbankerna runt om i världen behöver trycka på höja räntaknappen om de verkligen tycker att det här är bara... En engångseffekt. Ja. Och jag säger inte att det är så, men jag tyckte att det var en intressant analys. att göra faktiskt. För, för Det är ju så det fungerar, eftersom man mäter i årstakt och, och det kommer komma ur systemet. Men om man vänder på den andra biten? då. Alltså en sak är inflation och räntor, men också inflation och... Man har inte råd att köpa lika mycket. Nej, nej men Så är det ju också. Så att, det här, att, det, att det är en, en tillväxtpolitik då bygger man ju det, den utsagan på. att Det är just skattesänkningar och så vidare som ska, och avregleringar också. Då. Men, men absolut, stiger priserna ja, då kan ju liksom den amerikanska konsumenten dra öronen åt sig. Igen. Men Jag tänker till och med även här i Sverige, alltså, de inför tullar mot EU, mm. gissningsvis inför EU tullar mot USA i mm. andra länder. Mm. Mm. Uh, och jag skulle tippa att det är samma mellan Kina och USA och alla andra länder. Uh, finns det ingen risk att vi även i Sverige får Ja, men det är klart alltså, det, det, det är ju så det är. Alltså, allt, allt som händer i USA kommer att spilla över på oss. Jag kan inte komma på jättemånga produkter som vi köper från USA. som är av fysiskt. Det är mest tech och så, mm, men, mm, ändå. Mm. Ja, men ändå. Nej, men, och det där kan man bara spekulera i. Eh, eh, det är klart att så här, vi i Sverige påverkas på något sätt, eh, och, och att Riksbanken båda den anledningen, då, att om det nu blir så att det blir dyrare här också att Riksbanken också då får svårare att sänka räntan men också för att vi har redan sett effekterna spela över på oss i en svagare krona, exempelvis. Vilket också skulle kunna då spä på inflationen i sig eh, och göra det svårare för Riksbanken att sänka räntan. Så att, eh, det, det är nog den vanligaste frågan jag har fått under de här dagarna. Liksom. Hur påverkas vi? Och Det är verkligen direkt och indirekt. Men det är väldigt svårt att säga exakt hur mycket. Därför att Nej, bara... mig vet jag, ja. så vet vi vet ju inte hur höga tullar det kommer att bli. Sen kan vi spekulera att det säkert blir framåt. och tillbaka. Kan du vidareutveckla det där med svagare svenska kronan? Ja, men har vi en svag dollar... Det handlar ju snarare om en dollarförstärkning ja. än en kronförsvagning. Men menar, alternativ effekten blir ju densamma. Ja. Eh, och, och är det så att vi får en, eh, alltså en svag krona gör det dyrare för oss att importera. Vilket spär på då priserna vilket skulle kunna spä på inflationen. Nu är det en risk som Riksbanken är beredda att ta för att inflationen ligger så pass lågt ändå. Så när det spekulerades om inför förra räntebeskedet om det skulle bli en dubbelsänkning eller inte så, så tänkte jag att det blir nog en dubbelsänkning ändå. Därför att nu är inflationen så pass svag så man är beredd att ta den där risken om en svag krona. Och vad tror vi om... Vi pratar ändå om, om räntesänkningar. Dubbelsänkning senast. Mm. Det kommer att bli en till, mm. möjligen. Mm. Alltså, möjlighet till en till sänkning. Mm. Blir det en dubbelsänkning då, eller tror du att det räcker med en enkel sänkning? Jag, jag tror att de drog det här Plåstret dubbelsänkning det drogs nu. Och Det var ju klokt, tycker jag. Därför att det var det som alla, hela marknaden var beredd på. Varför vänta med det? Då blir det igen liksom kritik mot kommunikationen med Riksbanken. Man var så tydlig med att den här dubbelsänkningen kommer. Så Det var lika bra att göra det nu, då, så att man hamnade i fas. Men Sen tror jag att det blir en, en sänkning med 25 punkter i december och kanske någon mer då efter årsskiftet också. Men det var ju, alltså Erik det var ju tydlig med att riskerna har ju ökat eh, sen Trump vann valet. Jag tror dock att det här, de här inflationsimpulserna... Så vi får ju se. Det kan ju komma med en liten eftersläpning, de här inflationsimpulserna också. inflationsimpulserna eh, Och Nu är vi ändå i ett läge där svensk ekonomi är svag. Eh, och eh, ja, det, det finns ingen anledning att hålla räntan på den här nivån så att jag tror att man kommer gå vidare med räntesänkningar i december och sen början av nästa år. Um. Nu vill jag gå in på nåt som faktiskt påverkar eh, av den här dollarn, men också andra saker. Och Det är globalfonder. Mm. Jag känner så många som har haft en så fantastisk utveckling i sin portfölj. Mm. Och så man, men vad 17 har du investerat i som gått så bra? En, helt global, en global indexfond. <laughs> det har räckt för att få ja. en otroligt bra ja. avkastning. Men blir inte det också en ytterligare boost för oss svenskar i våra svenska kronor ifall det blir en dollarförstärkning? Ja men så är det Jo, och det är ju liksom den positiva sidan av en kronförsvagning eh, gentemot en, en dollarförstärkning. Då, att det boostar ju våra globalfonder, som i princip är USA-fonder. Ja. Alltså, eh, nu har ju andelen i USA ökat ännu mer. Alltså, det har ju skett en successiv ökning av andelen i USA i en globalfond. I vissa index så ligger den nu på 75 det är väldigt mycket. Det beror ju på att liksom USA har sprungit ifrån Europa och andra marknader. de senaste åren. Det finns ju ett index jag brukar kolla på, som är MSCI World mm. Quality Index. Som mm. Man tar bort de olönsamma bolagen och eh, hög leverage -bolag och så vidare och Plötsligt så var den typ 77 nästan mm. eh, USA. Så att ja, i vid, vid något tillfälle känner jag att det här är ju i princip en USA-fond kryddad. Mm. Med alla andra ja, men så, är. så är det. Ju. Eh, nu, ska vi se, nu läser jag men vi kan ju titta på 2008 var ju andelen USA i MSCI World eh, 49,7 Oj! Så att det är väldigt, så här, 2013 var det 54,4 2018 62 och sen har det ökat liksom verkligen successivt. Så att, det här är något som jag tänker att det är ändå bra som sparare att känna till. att Man liksom inte kanske behöver, man behöver inte komplettera sin globalfond med en USA-fond. Ja. Också för att de här eh, fonderna de, de utgör ju, utgörs ju till stor del av ganska få bolag som har vuxit så stora. Jag vet, men En sak jag tänker på... Det är att okay, Globalfonder, tungt i USA. Då pratar man mm. om att ämen, det blir väldigt eh, USA-känsligt. Mm. Och så vidare. Och det är det. Så är det. det man kommer inte runt det. Men å andra sidan, om man har liksom kompenserat den här tunga USA-exponeringen med att ha mycket Europa mm så har man ju fått käka upp det med sämre avkastning. Ja, men, och Det är där som alltid är det svåra. Det har ju lönat sig att ha den här globalfonden med så mycket i USA. Men så är det ju verkligen. Men det där är ju alltid så att sitta efterhand och titta ja, vad som händer. Men sen vad som händer framöver alltså, det är ju osäkert. Jag tycker nog bara i alla fall att även om det är så att ja, men nu de senaste åren så har det lönat sig att äga i USA, det vet ju spararna. Våra, våra kunder har ju verkligen utökat sitt, sin andel i USA. sitt sparande. Intresset för USA är mycket större än liksom bara när jag började som sparekonom 2019. Så att Alla är ju liksom medvetna om att det är USA som har dragit. Det pratas mer i USA. Det liksom direktägs mer aktier i USA. Eh, men sen om det fortsätter att vara så framöver det där vet vi ju inte. Och Det är därför den här riskspridningen ja. är rätt viktig, ändå, att man har det här komplementet. Också för att i, USA, eller i eh, Europa så får du ju verkstad bank. Till högre andel ja. än liksom i, i, i det här Morningstar-indexet eh, som, som jag tittar på, som också innehåller då 75 i USA. Då är det teknologi eh, 31,3 alltså det, det är ju de här stora techjättarna. Väldigt mycket. De kanske ändå behöver kompletteras. Vi vet ju liksom inte vad AI-racet tar Nej, vägen. Exakt. När man lyssnar på det här, eh, onsdag så kommer en video faktiskt med Rapport. Och onsdag kväll. Eh, och den blir jätteintressant att höra. Ja, men det blir det. blir För den brukar ju vara av fingervisning av vart... Mm. Hela techbranschen är på väg. Ja, men det är ju det. Och den har möjlighet att påverka humöret. Vad man har sett i en alltså Tech-rapporterna så verkar ju efterfrågan trots allt finnas där. Så för ah. Lydia verkar det snarare handla om att liksom kunna leverera på den här efterfrågan som finns. Å andra sidan blir jämförelsetalen allt svårare och det krävs liksom att man typ ökar vinsten med, med 100% eller något. Snart är det dags för jul. Julklappar ska köpas, pengar ska läggas på prylar, saker och ting. Tycker du det här inte är helt optimalt, gör tvärtom istället. Istället för att spendera pengar, ge bort ett sparande till dina barn, barnbarn, syskonbarn och om du skulle ta sig ett nyfött barn, ta deras barnbidrag eller motsvarande. Investera det i en global indexfond. Om det har gått som det har gått de senaste 36 åren skulle det bli över en halv miljon kronor den dagen de fyller 18. Det här blir enklast om du öppnar en kapitalförsäkring med ditt barn som förmånstagare och det här gör du enklast och hittar all information på nordnet.se barn. Kom ihåg att Historisk avkastning är inte en garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk. Nu när risktäckten är överstökad, god jul och tillbaka till podden! Om vi tar en eh, fråga kring just... Vi pratar mycket mycket USA i en global fond. Men det finns ju också väldigt mycket tech. Mm. Um, är det någon risk du tror risk som man ibland missar, att det är väldigt täckberoende. Och om man ska vara väldigt krass så är det väldigt täckberoende på typ sju bolag. Ja, men det är ett är väldigt litet antal bolag som det hänger på. och Just nu så känns det som att mycket hänger på ett bolagsrapport som kommer. <här> Därför att Nvidia är liksom själva... Men både symbolen, men också det de bolag som står liksom främst i ledet att dra nytta av ai hypen Och AI-hypen är liksom den absolut viktigaste eh, liksom drivkraften. för det, här. Så att det, det kan, Man kan liksom koka ner det till att det, finns, att det hänger på väldigt lite, trots allt. Sen kanske det är på kort sikt. På lång sikt så det är det klart att så här, AI är här. Det är liksom en, en teknik som är på riktigt. Eh, och så vidare. Men, men just hur de här techbolagen ska gå... Det känns ju ganska skört, faktiskt och det känns ju väldigt skört med Tesla. exempelvis har fått superuppställ eh, efter valet. Men, men det bygger ju på att man tror att, liksom Trump, eh, förlåt, att Elon Musk då ska få kanske då fördelar att få köra sina självkörande bilar att det kanske ska... Eh, Ja, men, eh, att, han, att det läggs tullar mot Kina. Han eh, gillar ju inte den kinesiska konkurrensen. minst sagt. Vilket är lite märkligt, för att Tesla... Ja, de har mm. fabrik i Kina, men de handlar ganska mycket mm. frekvent med Kina. Det är väldigt att men Musk måste ha dragit slutsatsen att så här, det, det, det är ändå till hans fördel. Ja. Då. Han har ju, ändå, han jag, har ju ja, verksamheter också som anknyter nästan till det statliga. Alltså att han, han behöver ha liksom, politiker med sig. Tänker Spacex, till exempel. Ja, exakt. Ja. Eh, och just den här självkörande eh, taxi, ja, den tekniken också. Det jag blir det förvånad över det är att det är så mycket fokus på Tesla och deras självkörande bilar. Mm. Men eh, Google, deras Waymo, mm. de har ju för några veckor sedan annonserat de att de har 150 000 betalande resor per vecka redan. Mm. För de, de, de kör ju kommersiellt mm. i vissa städer. Mm. Så att de har ju liksom lämnat både testfasen och den biten och kör. Liksom. Ja. Uh, på riktigt. Så att, uh, men jag tror ja. att det, det handlar ju om... Att det, Tesla är Tesla. Det är, alltid stor uppmärksamhet kring Tesla. det är alltid stor uppmärksamhet kring vad Elon Musk gör. Och Framför allt har du ju den här, liksom, självkörande tekniken och taxibilar. Det är det som ska bli liksom tes, Teslas turnaround. lite grann. Fast man ligger L på ja. den här höga värderingen det är typ P 60 och vinsten växer liksom inte. Det är det här som ska göra att den där ekvationen går ihop. Då blir det ju stort fokus. Lite lite off topic. Men... Börjar inte bli väldigt centrerat runt personer, mm. som typ mask mm. alltså... jag, tycker, jag tycker Det är det från tid till annan. Alltså vi har ju haft, på den svenska börsen har vi haft liksom fastighetskungar <laughs> <laughs> som har varit liksom profiler och personer som, som många liksom sparare har tagit lid på. Det blir ofta så, det är liksom från tid till annan, särskilt i termer av i när det är liksom hög riskaptit, upplever jag. Därute. Och det finns en person som är väldigt inspirerande. Nu, just Elon Musk, hans gloria har väl liksom fallit på sned lite grann i vissas ögon. Då, kanske. Men att det finns någon med liksom visioner, någon man kan ta rygg på. Och Sen så kan det ju bli så att man kanske inte gör hela analysen, utan man verkligen litar på den här personen. Det kan vi ju se, och kanske att det, just det blir lite vanligare när det är väldigt hög riskaptit. Därute. Men ja, det är många personer som vi pratar om väldigt mycket. Trump och Musk. Och, va, ja. Jag hörde nån analys som var så där... Vad, vad händer om de blir osams? <laughs> liksom, det kan ju hända också. Vad händer då med Teslas börsvärde? Och, och, ja, det, det, väldigt mycket som skulle kunna hända de här fyra kommande åren. Så att, som jag sa i början Man kanske tycker att vi har pratat mycket om valet, men, men det finns skäl. Å ja, andra sidan, om besöker är nästan 75 av en global fond så... ja. Ja. Det så det finns skäl. Vi påverkas ju liksom av så många skäl. Alltså dels är det ju många svenskar som jag var inne på som inne eh, investerar direkt i amerikanska aktier. Nvidia är det mest ägda just nu. Eh, Tesla är väl den näst mest ägda hos oss. tror jag. Amerikanska aktien då. Eh, Vi sparar direkt i, i liksom globalfonder, USA-fonder, men sen också humöret på... New York-börsen smittar direkt av sig på Stockholmsbörsen. Ah, I I liksom, vi jag fick frågan om det finns det någon sparare som inte påverkas av usa valet. Och jag kom liksom inte på vem det skulle vara. <laughs> Därför att, jag menar, även om det är så här, ja, du, du kanske inte investerar på börsen, alltså, du kanske inte investerar direkt i fonder... Ja, men du har kanske din pension Exakt. i AP7 som investerar jättemycket i USA och som har de här techjättarna. Så, så att, knappast någon som inte påverkas. faktiskt. Om man då bara så här vänder blad lite grann och bara tittar på en annan region som men det känns lite bortglömd. Eh, Asien, Kina. Mm. det har varit prat om Jag vet att du har varit här för jag tror det var I fjol då var det en del prat om att de eh, kanske behöver stimulera. och så vidare De måste stimulanserna mm. har kommit, men... Mm. Ah. Det var någon kina Kina-rusning för några månader sen. Ja, var det i början av oktober? Det var lite så här, whatever it takes. Liksom. Alltså jag hade så. Ju, tittade på en ETF eh, mot kinesiska techbolag. Jag tror Den var upp typ 40 mm. Mm. på en vecka. Mm. Eh, Men nu har det falnat igen. Vi väntar väl fortfarande lite på Kina. Det, det är osäkert fortfarande. Och vi kan ju säga, Spararnas intresse för Kina är... Liksom, Lågt, alltså, ja, på Nordens det. plattform. Det, det är liksom, Kinafonder, det, är, det står still. Det är liksom ingen upp just in ökning. Kina är för att de är så stora i... Alltså är, de är finns inte USA i en global fond, men de är ganska stora i en tillväxtmarknadsfond. Mm. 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 Eh. Tillväxtmarknadsfonder finns den aptit på, i och för sig mm. men det kanske är också så på. Då får man exponera mot Indien, som många tycker är väldigt spännande just nu. och har gått bra, Men, men en ren Kinafond, det är... Svalt. <laughs> det intressanta jag med tillväxtmarknadsfonder är att eh, Taiwan har en så stor del. Mm. Och så kollar man varför bolag de har. Då är det ett bolag. Och det är TSMC mm. som verkligen mm. bara mm. dammsuger ja, eh, i indexet. Mm. Så att, eh, ja, spännande där. Om mm. vi då går till eh, Sverige då. Vi har ju lägre och lägre räntor. När vi fick högre räntor, mm. då straffade så småbolagen och fastighetsbolagen. Mm. När det har gått eh, till lägre räntor, då upplever jag att fastighetsbolagen har fått en skjuts. Mm. Jag har inte sett en total euforisk rusning i småbolag. Vad händer? Det tycks ju som att det är en, men så här lite avvakten fortfarande. Jag håller med. Jag trodde faktiskt att den skulle komma tidigare. Även i fastighetsbolagen, ja, de har fått en skjuts, men det var ganska många som klarade sig ganska bra i högre ränteläget också. Så det är liksom ingen som det är liksom ingen studs så kanske. Nej, men många småbolag, det är ju många är ju konsumentbolag exempelvis. De har det ju tufft fortfarande. Så att det är, Bara för att man är ett litet bolag så kanske inte... Alltså lägre räntor underlättar, men, men det blir ju också... Det beror förstås på vilken verksamhet man har. Alltså, vi är i eh, en så sen, alltså, Räntorna fortsätter ju att komma ner. Men ja, det, det, det är absolut inte liknande det här uppstället i småbolag som vi har sett i USA. Och jag, ska vill helt, jag vet inte så att fastighetspriserna kraschade eh, när räntorna gick upp men alltså, affärerna minskade ju jag har inte upplevt att Än så länge har jag inte upplevt att så här, mäklare knackar på och vill att jag ska sälja min lägenhet. och säga nu är Det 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 var var när mest. är lite avvaktande fortfarande. Eh, jag trodde också att det skulle komma en lite, liksom, att det blir en ganska stor psykologisk effekt. Att även om räntan inte har liksom fallit klart så är det många som ändå prisar in att så här, ja, men det kommer bli billigare, vi kommer få mer i plånboken och så gör man av med pengar. <laughs> det är det som, som, som är... Liksom, Erik den och andra vill att vi ska det. Jag kommer få ihåg när det, det var som det mest, kanske var 2021. Då, att eh, Det var en som letade efter lägenhet. Mm. Och så att så här, man kunde liksom inte vänta till visningen. var innan. för den var såld innan. Ja. Man behövde prata med mäklaren ja. som kunde liksom ringa upp en. Bara, jag har ett objekt, den ska ut, mm. eh, men ger du det här priset mm. så löser vi det. Och det, var liksom så här, det bara såldes innan. Ja, men det, jag, jag, gud, det är gud, Verkligen så. Jag har ju själv varit en sån här, vi, vi, vi är väldigt intresserade av ett hus. Eh, som jag i princip i tanken hade nästan redan flyttat in i och sen så ringer mäklaren och säger såhär nej men det, det var ett dåligt bud satt tyvärr och då har ju någon bara liksom lagt ett bud utan att ha sett och sen, och, och, och då lärde <laughs> det här var ju flera år sedan då lärde man ju sig, aha det är så det går till på den här marknaden, där är vi ju inte idag då. Ja, nu tror nej. jag att då har jag sett vissa hus såhär men oj, var inte den här, är den såld igen bara, nej det är samma, det är samma som har det är bara att den är liksom... ja. eh, nej men precis så, i, i, det kommer ju lättnader för hushållen. Det kommer ju släppa, men samtidigt så, så ja, kanske att det finns någon mer, man är lite försiktig både i sin konsumtion, både på bostadsmarknaden och annan konsumtion. Eh, att Man ändå man är försiktig när man tar ett stort lån. Man, man har lärt sig. Man vet vad som kan hända. till skillnad mot, liksom under Vi hade ju liksom ett lågränteläge under en väldigt lång tid. Nu har man liksom fått känna på vad det kan hända. så att Det finns liksom en försiktighet. trots allt. Eh, och konsumtionen det kan ju vara så att man behöver menar, så här, fylla på sin buffert lite grann. igen. Alltså, det finns någon så här försiktighetstänk. Då har du har bättre koll än mig, Men var det inte så att man inte längre behöver 15% kontantinsats så att man ska sänka det till 10 Det är ett förslag ja. eh, som ligger nu Just för att göra det enklare för första köpare, så är det ett förslag som ligger att Man då ska kunna låna upp till 90 av bostadens värde. Eh, just för att, menar, en kontantinsats på 15 i storstäder det blir det blir väldigt mycket pengar, och man behöver ha liksom rika föräldrar eller ta ett blankolån eller ungefär. Många har ju upplevt att det är det man behöver. Och det finns ju ingen som blir glad av att ta ett blankolån heller. Samtidigt så, så kritiken är ju liksom, då spär vi på skuldsättningen ytterligare. Det vill vi ju inte heller. Så att det är inte en helt enkel fråga. Men det är, väl en, det är en ambition att underlätta för unga att ta sig in på bostadsmarknaden. För att köpa en lägenhet på 10 med, om man, har, sett man sköter och så mm. vidare, Då innebär det att en prissänkning eller pristapp på 10 mm. eller mer så mm. är det ju negativt. Mm. Mm. Det, exakt. Då, då, alltså då, ja. Och det kan ju hända. Då det, det överstiger skulden din ja. ja. värde på bostaden. Exakt. Eh, och... och ja. Nej, det, så, så de här förslagen, det, ett, i förslaget ingick det också att man skulle förändra amorteringskravet. Man ska inte behöva amortera lika mycket eh, utan man ska amortera 1 ner till 50 belåningsgrad. Är det inte en quick fix? Så här, ja, nu har du råd för nu behöver du inte ha lika mycket kontantinsats och mm. nu behöver du inte amortera. Jo, men det, det är så här, Jag tycker man får vara lite ödmjuk. Ja, det kanske är en quick fix. Samtidigt så kan det ju vara så att så alltså, amorteringskravet är ändå lite så som det var. Jag tycker att amorteringskravet är bra, ska jag säga. Eh, först och främst. för Det har liksom gynnat oss. Vi har fått en amorteringskultur som var välbehövlig och liksom, det är sunt att så här, lån ska betalas tillbaka. Så är det ju. Och det kanske är ännu värre med höjningen om vi inte har ja, amorteringskravet. Exakt, så att det har liksom tjänat oss väl. Samtidigt så kan det ju vara så att man i ett hushåll nu skulle behöva spara till en buffert istället för att lägga in och låsa ännu mer pengar i bostaden. Alltså det, det, det blir inte jätteflexibelt kanske när det är så att vi har det här, haft det här kravet i kombination med höga räntor. Så det kan ju vara så att man skulle ha behövt betala av på ett blankolån eller liksom lagt, alltså lagt pengar i en buffert för oförutsedda utgifter. istället för att behöver man amortera. Så jag tycker, det, jag tycker att det finns utrymme för ett mer flexibelt amorteringskrav. Men med det sagt så tycker jag att amorteringskravet är bra. och Man ska amortera. Alltså det, är, det är ett bra sätt att spara. tycker jag fortfarande. Wow, nu är det äntligen dags för veckans release. Med mig har jag Erik och Linden. du är produktägare här på Nordnet. Nu har vi en release till webben. Det har vi. Så vår gamla meny var ganska utdaterad och så gammal ut det var svårt att hitta. Så vi har gjort om den. Vi har en ny design, det är lättare att hitta och den är ute för alla kunder på webben. Jag har testat den här i ett par veckor innan och jag älskar det här för att jag kunde bli så otroligt frustrerad på att det var så mycket information, det var så svårt att hitta saker, det var rörigt. Nu är det så tydligt. Men vad har reaktionerna från de andra varit? Vi har jättestor respekt när vi gör den här typen av ändringar på webben. Man vill ändå veta hur tar man sig till de olika platserna på vår webb. Så vi rullar ut den i lugn och ro. Vi till några kunder först. Vi har tagit feedback från kundservice från kunderna och vi har fått väldigt lite feedback som oftast är bra med den här typen av ändringar. Ja, men No news is good news. Så att Hade det varit en dålig meny hade vi fått höra det ganska på en gång. Så för att testa det här, gå in på norum.se och ni kommer att märka direkt. Det här är ingenting som är subtilt eller litet. Det är Hela menyn är ändrad. Men till det bättre. Tillbaka nu till podden. Logiken har alltid varit att höga räntor gynnar bankerna, mm. lägre räntor missgynnar. Men jag kommer ihåg när vi hade med minusränta mm. och det gick ju bra ändå. Mm. Alltså, Handelsbanken mm. överlevde. Liksom. Mm. Det, det mm. Nu när räntorna är på väg ner så mm. finns det en oro. Eh, som man pratar om där. pratar Men är den inte alltid överdriven? Jo, men den, den, för Oro för bankerna, ja. tänker du? Alltså, bankerna, det har vi väl lärt oss? jag håller med dig, De klarar sig. <laughs> det som de, nu, de får svårare att tjäna pengar på inlåningen när räntorna faller. Ja, det, det tror jag att de vet att ta igen på bolånen för där har ju marginalerna minskat under tiden av ränteuppgång. Det, det, det är många som inte tror det. Många bolåntagare som inte tror att det är så. För man har bara fått känna hur räntorna har ökat. Men det är faktiskt så att bankernas marginal har fallit lite grann. Nu ökar den igen. kommer sin, de publicerar ju alltid bolån och marginal. Jag tror att det var förra veckan. Nu minns jag inte exakt vad det var, men det visar att marginalen ökar igen. Så att man liksom, då tar man igen lite där. Provisionsnettot. Det kommer säkert gå jättebra. Det har ju gått bra på börsen. Så att det liksom, de klarar sig, tror jag. Man tar nog igen det där. Eh, samtidigt så har man ju reserverat då för kreditförluster i en lågkonjunktur som vi befinner oss i. Eh, det verkar inte bli så mycket så, utan man har, eh, då kan man ju föra tillbaka, återföra. <laughs> så att det, är liksom, det, det, det kommer nog bli emot okej <laughs> för bankerna ja. framöver. Det verkar våra kunder tro också. Man försöker ju bank i väldigt höga ja De har ju väldigt hög direktavkastning, flera ja, av dem. Exakt. Uh, jag tror handelsbanken är väl över 10 procent i Europa. Mm. Där får man väl ändå flagga. Jag tror det fortfarande är så att det är en stor skillnad mellan Handelsbanken A-aktie och B-aktie. Mm. Eh, ja, alltså, om du nu bestämmer dig för att köpa A eller B-aktien, du vill verkligen köpa någon av dem. du brukar min tumregel vara den som är billigast om, du är, eh, om det inte är katastrofal mm. omsättning. Men det är det inte. Så ha det i åtanke annars så tappar du bara lite direktavkastning i onödan. Eh, mm. Dessutom så är det ju inte för att det spelar någon roll för en småsparare. Men det är ironiskt nog också just A-aktien som är den röststarka. Exakt. Mm. Men det är, ja. Generellt, då, på just det där och b aktien Ska man nånsin bry sig om... Att, ska, man, ska man värdera att den är röststarkare än aktie, eller ska man bara ta den som är billigast? Mm. alltså Det som blir den stora skillnaden här är ju hur omsatt en aktie är. Precis som du var inne på. Och Det är ofta B-aktien. Sen finns det ju undantag. där, där Investor är ju en sån aktie som har där båda A och B är ganska omsatta. Alltså A-aktien är också ganska populär att köpa. därför att Det är, inte så stor skillnad, liksom, det är ju en favorit som mm. folk trejdar på. Att mm. Man byter A och B-aktier lite då och då. Mm. Exakt. Ja. Exakt. Och det, är, det är lite grann ett undantag i, eh, i liksom det här att båda är ganska omsatta. Så att ja, Jag tror Det är den liksom viktiga faktorn i det här. Jag är förvånad att det är så stor skillnad i a axeln och b aksen i Handelsbanken, för att de är mm. båda bra omsättning. Det var ju en gång i tiden stor skillnad mellan exempelvis då huvudstaden, huvudstaden C-aktie. Den gick ju helt crazy. Så att, ja, Vi har verkligen sett prov i historien. på ja, det. det var ju varit. typ kapad efter ett ja. ja, Men ju, Uh, nu tror jag att huvudstaden ligger väl i Lundbergsföretagen. Industrivärlden och sen, ja, det ligger Men ett annat bolag som är stort bland investmentbolagen, som lite blir en posterboy. Mm. Investor! Mm, ja, verkligen posterboy. Alltså, <laughs> ja. För investmentbolag ja, och hela den strategien. Jag märker ju att min mm. egen lillebror börjar prata om Investor. Mm. Och då, okej, okay, ja, han är ju nyfiken på börsen och så vidare. Hans kompisar börjar prata om Investor. Mm. Eh, släkt och vänner börjar prata om Investor. Alltså jag säger så här, hellre att de pratar om Investor än liksom en, en högriskaktie som det också kan vara. till Jag blir inte rädd när jag hör det där, å andra sidan. Det håller jag med om. Mm. För det brukar pratas så här ibland om bolag som man tänker... Oj, wow! oj, oj. Ja. Exakt. Och så märka. känner jag ändå ja. inte när de, när de pratar mycket om Investor. De det, är liksom, det kan finnas mer risker. Ja, det kan finnas, att, ja. exakt. Men finns det inte en risk att det är en övertro? Jo, men det finns, alltså så här, Jag tycker i alla fall att man ska ha med sig att substansrabatten i Investor är, alltså det, det är väldigt mycket lägre just nu än, vad, liksom, än det historiska snittet. Jag kollade nu när vi spelade in. Den ligger på 5,6 eller någonting, eh, substansrabatten, Det historiska snittet är någonstans mellan... 12 och 15 procent. Så att det är ganska mycket lägre. Och det är klart att Risken är ju att man åker på någon slags dubbelsmäll om både liksom, eh, kurserna eh, på innehaven faller samtidigt som substansrabatten faller. Eh, så, så, så kan det ju bli liksom en dubbelsmäll. För eh, den, de noterade innehaven, det är inte så att de har PE liksom 7 i eh, är Nej, exakt. Utan nej, det är det är ju ganska mycket toppish mm. där mm. också, eh, kring värdering. Mm. Och om man är nyfiken på det här så har vi gjort ett avsnitt i Sparbladet som heter Aktieduellen, där investor, det var jag och Albin debatterade om Investor. Vi, vi blev tvungna att ha en åsikt, så att det var inte våra egna åsikter. egentligen. Men eh, då tog jag bland annat upp att även deras onoterade portfölj... Det är ju ev EBITDA 17, och mm. 16 och 15. Det, det finns en risk. Upplever jag att folk det tror att det är ja. snorbilligt, att liksom, det går alltid går bra. Mm. Det är alltid, men det kan inte rå för allt. Jag läste en ak ganska aktuell analys eh, nyligen. där, där Det liksom argumenteras för att de eh, onoterade innehavarna är liksom ganska försiktigt värderade. Men du har kommit fram till något annat. Så att, men det där får man ju verkligen läsa på. Början. Ja, och sen... Ja. Alltså, så här, ja, det, jag tycker också att det är... Eh, det är lite märkligt hur börsen är allergisk mot ebitda- Mm. Äh, värderingar och sådana som är uppumpade och så vidare. Men det är ju till med något enstaka undantag tror jag Investors onoterade portfölj så sådana mm. mm. ev mm. äh, Men å andra sidan, alltså, man kan ju inte argumentera mot historiken. Men man investerar framåt också. Jag har svårt att bli liksom orolig eh, på så sätt när det gäller Investor. Men samtidigt så tycker jag ju att generellt med det är alltid så När riskaptiten ökar generellt på börsen ja, då ser vi det i form av stigande premier. Eh, fallande rabatter Det, det är liksom i det, det går liksom hand i hand. Eh, och det är klart att det där, när, Om det vänder ja, då kan det bli en rejäl... Smätt. Det är, är något som ja. är generellt. Men då tycker jag nästan att det, det känns ännu läskigare då att köpa det här liksom, ja, speciellt någonting som är väldigt... I en del noterat till en väldigt hög premie. Ja, eller om man uttrycker sig så här om Alternativet är att man går in i en superhög riskaktie istället. Ja, exakt. Då, då tycker jag väl att ja, det här är... Det är lugnt. Då får man ändå historiken, man får liksom den här riskspridningen. Så att, ja, svårt att uppröra sig väldigt mycket. Men ja, tänk på liksom rabatten såklart. Sen vet jag ju att eh, en av våra populäraste fonder på Nordnöt eh, alltså det, inte i år utan det är liksom över tid har ju varit Spiltans Investor-bolagsfond. Mm. mm. Eh, hur exponerade är vi mot just investmentbolagen? Det känns som dels fonder, dels köper man aktivt. Hur Det finns fortfarande stort intresse bland spararna att ha Och Så har det varit under väldigt, väldigt många år. Alltså, alla år som jag har jobbat som sparekonom så har det varit liksom att alla talar sig varma om investmentbolag. Sen upplever jag väl kanske att, just att exponera sig via fonder... Kanske lite avtagande intresse kring det men, men fortfarande det är en av de mest populära och mest ägda fonderna. Fortfarande. Eh, så att, nej men så här, det, det är liksom en utbredd investeringsstrategi. Eh, att exponera Samtidigt som... Alltså, Investeringsbolag är ju ett undantag. Så att har man mycket exponering mot bolag, då har man egentligen mycket exponering mot många många bolag. Ja. Det är skillnad med, om, man har, om det är väldigt populärt med Investor. Ja, då blir det indirekt att det är populärt med Atlas Copco, Astra... Ja, och det, App, så det blir, det det blir en... som en liten som en Sverigefond. Med det låg... var någon som sa det, kul, att det var som en eh, Sverige-ETF som är aktivt ja. förvaltad. Aj, för. ja, precis. Lite så. Och precis, liknar ETF på så sätt att det är låg eh, förvaltningskostnad? Egentligen rörelsekostnader. Då, som och det, är jag inte man, ja, det tycker jag man pratar alldeles för lite om. Mm. Eh, för jag ser Många investeringsbolag som har väldigt hög rabatt. Mm. Och så kan liksom det förvaltningskostnaden vara 4 liksom. Det, det mm. blir jättemycket. Det blir jättekonstigt. Jag har inte siffrorna, men jag tror jag såg någonstans att det är... så här Snittet, eller om det var för de här största investmentbolagen... Att, liksom, att vi kanske pratar 15 punkter. Ja. Det kan man ju jämföra liksom, med 1,5 för en fond om man nu ska vara lite elakt och sätta det i relation till, eh, till fondernas nackdelar. Eh, så, så du, liksom, du får en exponering. Det är bank och verkstad. Det är liksom tvärsnitt av Stockholmsbörsen. Jag tycker att det är, så här, det, det är en bra strategi, men absolut, ha i bakhuvudet lite grann då, att den här rabatten, som man gärna vill åt, trots allt, eh, den är i alla fall investor då, eh, lite lägre. Eh, Avslutningsvis, året är inte slut än, men eh, den börjar närma sig sitt slut. Eh, jag vet att det kommer vara många som eh, funderar på hur man ska göra med sin portfölj. Man brukar göra en årssammanställning mm. där. Mm. Eh, har du nåt tips för 2025? Att eh, kolla upp, tänka på möjligheter, risk. Nej, men lite grann så är det faktiskt temat nu... Som, som, för Jag får de där frågorna också. och Då tycker jag väl kanske att temat är... Det här att det låter ju så tråkigt på finansspråk men rebalansera, om det nu är så att ditt, din USA-exponering exempelvis har sprungit iväg, då, vilket den kanske har. eller Att du bara liksom ser över det där och tänker till ja, men hur stor exponering vill jag ha och sen eh, justerar. Igen då, så att det är liksom inte något innehåll som har sprungit iväg och det blir en annan risk än vad du har tänkt dig eh, sen är det väldigt svårt att säga så här: ja fortsätter liksom börsen gå bra, det är ungefär den <går> frågan liksom det här är jag tycker att det är jättesvårt att säga, jag tror att det kan liksom komma en litet bakslag i den här euforin lite grann eh, det kan absolut vara så att amerikanska småbolag fortsätter att gå bra, men samtidigt jag är lite orolig ändå att det blir ett bakslag. Men med det jag sagt, jag kan ha helt fel. och Det kan mycket väl vara så att om man fortsätter att ha allting liksom i en amerikansk småbolagsfond så går det jättebra även nästa år. Eh, det är ju tråkigt att sprida riskerna för att det kan vara så att man ger bort avkastning om en marknad går väldigt bra. Å andra sidan, det är liksom ändå det bästa skyddet trots ja, allt. Vi, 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 vi kan inte veta. Nej, vi... så, är det. så är det. Frida. Stort tack för att du var med i Sparpodden. Vi kommer att se dig igen i Sparpodden. Så brukar det eh, bli. Men det är alltid lika kul varje gång du är här. Alltid trevligt att vara här. Och Nästa vecka är vi tillbaka i Sparpodden. Det får ni inte missa. På återseende. Tack, Tack.